Välkommen! Funktionsrätt Stockholms län presenterar regionval 2022. Idag är temat kollektivtrafik och färdtjänst. Över till dig, Annika. Och med det hälsar jag nu när klockan närmar sig 9, nu är det 20 sekunder kvar, hälsar jag alla hjärtligt välkomna till dagens möte. Då ska vi se, då har vi små kort här. Och då tänker jag vi lottar alltid ordningen för er politiker. Men jag tänker att vi presenterar er och ni bara talar om, säger att ni är här. Ifrån Socialdemokraterna är Elinor Rindevall. Jajamän, jag är här. Tack för att jag fick komma. Ja, välkommen. Och då ser ni att Elinor är med på, via telefon. Sen har vi Fredrik Wallén ifrån KD. Jag är med. Han är med. Märta Girre ifrån Vänsterpartiet. Ja, jag är med. Ja. Och Moderaterna, de har lämnat ett svar skriftligen. Emil Boots, eller Botes. Dock är det så att vi emotser att nästa gång alla är med digitalt. För det här med att läsa upp deras svar blir ju inte riktigt samma sak som när ni svarar själva. Mikaela Haga från Centerpartiet. Jag är här. Välkommen. Tobias Davidsson ifrån Liberalerna. Tjena, tjena. Välkommen. Thomas Eriksson ifrån Miljöpartiet. Jajamän, jag är närvarande. Och Thomas är närvarande och var först på plats. Sen har vi, nej det var nog Fredrik förresten. Och sen har vi Roland Johansson ifrån Sverigedemokraterna. Jag är här också, ja. Och är där också, välkommen. Och då vill jag nu presentera min sidekick, säger de ju på radion och på tv. Lennart Hovestam, varsågod. Tack, jag är andre vice ordförande här i Funktionsrätt Stockholms län. Och så får jag be er föreningsfolk som är med att ni stänger av inte bara mikrofonen utan även kameran så att vi bara har våra kära politiker i bild. Jag tror att Kerstin har sin kamera på och Marianne Pettersson likaså, men ni vill stänga av era kameror så att vi bara har våra politiker här då. Ja, då börjar vi utfrågningen. Och då är det så att ni har då var och en 2 minuter på er att svara på de här frågorna. Åtminstone en del av dem som vi kommer att ställa till er. Och jag börjar med den här första frågan, nämligen vad ser ni som den viktigaste insatsen för att kunna få fler personer med funktionsnedsättning att kunna välja den allmänna kollektivtrafiken? Och då börjar jag med att vända mig till Elinor från Socialdemokraterna. Varsågod. Ja, tack så jättemycket. Jag tänker på 4 saker framför allt. Det första handlar om att ta ett helhetsgrepp på frågan och att systematisera hela arbetet med att bygga en tillgänglig kollektivtrafik. Och det är också lite det som er handbok är inne på och pratar om. Det finns ju en otrolig spännvidd på de här frågorna. Det finns inte ett problem och en lösning. Utan här måste vi liksom gå in i varje enskilt fall och varje enskilt ärende och titta på vilket sätt påverkar det här och hur bygger vi den bästa lösningen här. I Sverige tänker jag att vi har kommit väldigt långt med att bygga och utforma vårt samhälle på ett liksom människovänligt sätt, eller hur man ska beskriva det. Men det handlar ju också om att utveckla och tänka på ett helt nytt sätt. Och i det så måste vi ha god och nära dialog med både forskning och personal, resenärer och även brukarorganisationer så att vi tar fram de bästa lösningarna tillsammans. På kort sikt så tänker jag att det finns en del lite lågt hängande frukter att hantera. Och där ser jag det som att kollektivtrafiken måste vara trygg och förutsägbar för att den ska kunna vara användbar. Det betyder att till exempel rulltrappor och hissar måste fungera. Och då måste det också finnas kompetens och reservdelslager i vår organisation för att vi ska kunna lösa driftstopp på ett snabbt sätt. Så att vi inte hamnar i de lägena där vi kan hamna idag. Och därutöver så tror jag att vi som fattar besluten måste se vidden av hur viktigt det här är. Att det absolut handlar om mänskliga rättigheter och frihet. Men att det också handlar om att vi får svårare att klara andra mål i våra verksamheter om inte vi förstår att vi måste bygga en tillgänglig kollektivtrafik. För rent krasst så kommer ju bara de personerna som har förutsättningar att använda kollektivtrafiken att göra det. Och när jag tittar bland annat på miljö- och klimatfrågor
så har jag insett att tillgänglighetsfrågan är verkligen en fråga. Det är det viktigaste. Så vi löser helt enkelt inte ett minskat klimatavtryck om inte vi också får en tillgänglig kollektivtrafik. Det är viktigt att se hur allting hänger ihop. Och sen den sista delen, det handlar ju om att ska vi kunna öka medvetenheten, då är det också viktigt, tänker jag, att fler personer med funktionshinder engagerar sig politiskt. Representationen är jätteviktig och vi behöver alla människor på alla positioner i vårt samhälle, så ser vi så mycket som vi någonsin kan tillsammans, tänker jag. Tack för det, Elinor. Då vänder jag mig till Fredrik Wallén från Kristdemokraterna. Varsågod. Tack så mycket och tack så mycket för att jag får vara med här idag. Om man tittar på den allmänna kollektivtrafiken så är det ju så att tillgänglighetsarbetet har ju varit prioriterat och varit prioriterat länge i hela Sverige. Men lite ska vi ju sträcka på oss här i Region Stockholm, för det är ju inte så att den här frågan har varit nedprioriterad på något sätt. Men det finns samtidigt mycket mer att göra. Det är en travestering som är väldigt utsliten, men jag tar den ändå. Vi är väldigt stolta över vår allmänna kollektivtrafik och också väldigt stolta över tillgänglighetsanpassningen i den. Men vi är inte nöjda, det finns mer att göra. Och där handlar ju dels om i alla våra nyinvesteringar och nybyggnationer, likväl som när vi renoverar de befintliga installationer vi har, att det ska vara tillgänglighetsanpassat. Och finns det till exempel inte taktila stråk, möjligheter till punktskriftsavläsning, både trafikinformation i ljud och i bild, så ska det införas. Och det här måste man ju bevaka hela tiden, och där tror jag ju då att de verktyg som finns i funktionsrättsbeskrivningen eller funktionsrättskonsekvensbeskrivningen är väl användbara. Sen är det ju också en fråga om att utbilda den personal som finns i kollektivtrafiken, och där handlar det om ett vänligt och initierat bemötande mot alla resenärer, men vill jag säga i synnerhet då mot de som på olika sätt behöver stöd och hjälp när man rör sig. Sen ska jag inte glömma bort att säga att kommunikation är också väldigt viktigt, för när vi tittar på de system vi redan har nu, till exempel det här med ledslagning mellan olika trafikslag, så är det ju min uppfattning att det här är inte så känt och så använt som det skulle kunna vara. Och det tror jag beror just på att är någonting inte känt så nyttjar man det inte, och nyttjar man det aldrig blir man aldrig van vid det. Så mycket handlar också om kommunikation av det som finns och det som vi vill jobba med. Men som sagt, samverkan kring, i synnerhet när vi bygger nytt, men även när vi renoverar gammalt, så sånt som det kan finnas brister i nu åtgärdas, och när det byggs nytt så missar vi inte saker som taktila stråk eller möjligheten att oavsett om du inte hör eller inte ser så ska du kunna få en trafikinformation kontinuerligt. Och det här bygger då på en bra samverkan. Tack Fredrik för det. Då vänder jag mig till Marta Giri från Vänstern. Varsågod. Ja, först och främst tack för att jag fick komma. Och jag tror att byggnationer och sånt är allt ära. Men det som gör idag att folk skulle vilja välja kollektivtrafiken är att det finns god tillgång till personal som är välutbildad. Och där pratar vi om till exempel tågvärdar på pendeltågen och konduktörer på tvärbanan och så vidare. En personal som kan ta emot personer, som kan ge assistans de behöver, som ger information. Och det är det första, för att det finns ju mycket som man kan komma till, alltså att man tar en helhetsgrepp, det kommer ju komma så småningom. Alltså vi måste jobba hela tiden med det. Men vad som är idag, i den kollektivtrafiken som är idag, där de problemen som uppstår, där måste det finnas mänsklig kontakt. Där det uppstår. Inte att det kommer någon person så småningom. Och där tror vi att personer, att det ska finnas väldigt mycket personer som är välutbildade i det egna kollektivtrafiken. Inte väktare som kommer utifrån. Sen så är det precis som alla andra mina kollegor i politikerna, alltså i politiken, vi vill ju ta ett helhetsgrepp om det här. Vi måste se till att när det byggs saker så byggs de rätt. Men det här är ju saker som kommer nytt, så att säga. Det tar väldigt lång tid att bygga saker och att få en infrastruktur som är anpassad. Så att det vi kan göra idag just nu är att se till att det finns personal som har ett bra bemötande, som har en bra insikt i vad det
är att vara att ha en normbrytande funktionalitet, all typ av normbrytande funktionalitet. Tack. Tack för det, Märta. Eftersom Moderaterna då inte är närvarande men har skickat in en text, så ska jag läsa upp för oss allesammans vad det är de vill uttrycka. De säger så här: det finns flera viktiga insatser för att göra kollektivtrafiken tillgänglighetsanpassad utifrån olika behov. Följande punkter är exempel på de tillgänglighetsanpassningar som har gjorts i kollektivtrafiken. 100% av bussarna har lågt insteg eller ramp. 100% av spårfordonen har lågt insteg och ramp där så behövs. 155 stationer och bytespunkter erbjuder kostnadsfri ledsagning. Alla pendelbåtar är tillgänglighetsanpassade. Större delen av SL-trafiken har automatiska hållplatsutrop och digitala skyltar. Och slutligen, för att hjälpa synskadade finns kännbara markeringar längs tunnelbanans alla perronger. Trafikförvaltningen har även en tydlig kravställning på tillgänglighetsanpassning gentemot operatörerna, vilka ska följa riktlinjerna för tillgänglighet för barn, för äldre och för personer med funktionsnedsättning. Tack vare dessa är exempelvis Tvärbanans vagnar A35 väl tillgänglighetsanpassade. Utöver dessa styrs avtalen av ett stort antal riktlinjer som nästintill samtliga berör tillgänglighet. SL är idag anslutna till tjänsten Ledsagningsportalen. Med hjälp av den kan resenärer med funktionsnedsättning beställa kostnadsfri ledsagning för alla byten under en resa med kollektivtrafik inom Sverige. Utöver ovanstående är det viktigt att kollektivtrafiken är ren, hel och trygg och snygg för att den ska vara punktlig och attraktiv för alla resenärer. För att kollektivtrafiken ska vara tillgänglig ställs allt högre krav på funktionerande hissar, rulltrappor samt städning och kollektivtrafikens fysiska utformning. Och då vänder jag mig till Mikaela Haga ifrån Centerpartiet. Varsågod. Tack så mycket och tack för inbjudan. Jag tror att det är rätt svårt att identifiera exakt vad det är som är den viktigaste insatsen. Men jag tror att det är viktigt att också lyfta den här modellen för samverkan som finns mellan regionen och också de organisationer som företräder personer med funktionsnedsättning. Och det är någonting som vi ska vara rädd om och värna. Och tillsammans också med de här riktlinjerna som har tagits fram och som ska följas. Regionstyrelsen har ju avsatt 60 miljoner under det här året för det här intressepolitiska bidraget. Och det tror jag är en insats också som är viktig för att stötta organisationerna i det här viktiga arbetet. Och i den löpande samverkan och de här inspelen som kommer in, så tror jag att det är viktigt också att vara lyhörd för att navigera rätt i vad som är prioriterat i enskilda aktuella frågor. Och identifiera vad som är viktigast för det enskilda projektet. Och det kan ju handla om att kollektivtrafiken och hur vi kan tillgängliggöra den för fler. De flesta har ju redan nämnt det här arbetet med att tillgänglighetsanpassa hela trafiken, anpassningar i fordonen, det kan vara tillräcklig bredd, taktila ledstråk har också nämnts. Men också säkerställa trygga och säkra stationsmiljöer och hållplatser och även bryggor för sjötrafiken. Jag tror också att det är viktigt att märka upp bättre i kollektivtrafikmiljön för också förbättrade resenärsflödena. För även jag liksom upplever att det är som en myrstack på vissa stationer. Och då kan jag förstå att människor med funktionsnedsättning kan också bli stressade i den miljön. De här myrstackarna måste vi råda bot på. Och hissar och rulltrappor också nämnts. För det blir ju också trånga sektorer i kollektivtrafiken och någonting som blir ett hinder.
Men också, jag tänker hela resan från A till B. Här är samverkan också med kommunerna viktigt för att vägarna till och från kollektivtrafiken ska vara tillgängliga. För det räcker ju inte bara med att kollektivtrafiken är där. Det kan också vara parter som Trafikverket och samfälligheter som har rådighet för mark och hållplatser och sånt som behöver göra sitt jobb. Tack Mikaela. Vad sa du? Tack Mikaela, säger jag. Tiden. Nej, har tiden gått? Men det finns så mycket att prata om. Ja, det gör det. Vi kan ha många minuter om det här. Det är hjärtat är fullt av. Precis så. Ja, men okay. Vi får fortsätta vid nästa fråga då. Ja, då släpper vi in Tobias Davidsson från Liberalerna. Varsågod. Tackar och trevligt att vara med. Jag skulle säga så här på den här, som rakt svar på frågan, så säger att det inte finns en enskild stor sak som man kan göra, utan det kommer vara väldigt många små punktinsatser, och sen kan vissa av dessa punktinsatser såklart vara jättedyra och vissa är jättebilliga. Om vi tittar då till exempel på stationsmiljöer, så är det ju så att det är ju här den största problematiken finns om vi räknar antal resenärer. Det vill säga, fungerar till exempel inte Odenplan, ja då är det liksom 10 000 människor som inte kan ta sig ner till pendeltåget. Kontra en busstation som inte är tillgänglig till exempel. Så jag tror att man i första hand måste göra en inventering egentligen av alla stationsmiljöer som vi har. Och här har vi byggt så väldigt mycket under så lång tid. Vi har vissa saker från 40-50-talet och vi har nybyggda stationer som kommer här nu. Så självklart ska komma olika stationer att vara olika tillgängliga. Men om vi tar till exempel Fridhemsplanen som exempel. Då är det ett väldigt gnisslande där till exempel. Och då kan man ju tänka så här, ja, hur påverkar det här då personer som har till exempel hörselnedsättning? Eller kanske tvärtom, man är beroende av hörsel, så att säga, ljudutrop för att det ska vara tillgängligt för att kunna se vad man ska ta sig och vilket håll man ska åt. Så här. Det här är ju liksom någonting, om man åtgärder det här så är inte det bara någonting som hjälper funktionsnedsättningar, utan det hjälper ju alla egentligen att få en trevligare stationsmiljö. Och jag tror det som man måste göra till exempel då på Fridhemsplan, det är inte samma sak som man måste göra på Hässelby Gårds station. Utan det kommer vara olika saker på varje station som man kommer behöva jobba med. Och jag tror man måste göra en sån här total inventering både i pendeltågen och tunnelbanor och spårvagn och så vidare. Så jag tror jag stannar vid det. Tack för det Tobias. Då släpper vi in Thomas Eriksson från Miljöpartiet. Varsågod. Tack så mycket. Och om jag ska svara på frågan så får jag väl dela upp den på det sättet att långsiktigt så är den enskilt viktigaste insatsen att vi fortsätter att tillämpa våra riktlinjer och kanske och även skärpa upp dem när vi liksom bygger ut och när vi bygger om kollektivtrafiken. För det är det som det strukturella arbetet är det som kommer att göra den största skillnaden på sikt, och det ser vi ju redan när vi jämför vår kollektivtrafik ur en tillgänglighetsaspekt jämfört med andra europeiska huvudstäder. Sen är jag den första att hålla med om att vi som nummer två måste få upp driftsäkerheten i vår fysiska anläggning. Och det har ju, alltså hissar, rulltrappor måste fungera. Vi har tagit en del viktiga steg. Framförallt så handlar det ju om att fortsätta avsätta pengar för att renovera, byta ut rulltrappor och hissar. Men det handlar också om att införa nya smarta system, till exempel AI-system, som gör att vi kan gå från akut underhåll när saker har slutat fungera till förebyggande underhåll innan det slutar fungera. Sen vill jag lyfta två saker till. Jag tror att trygghetsaspekten är otroligt viktig för att personer med funktionsnedsättningar ska vilja välja kollektivtrafiken. Känner man sig inte trygg i sin rullstol eller att gå när man är synnedsatt kommer man inte att välja kollektivtrafiken hur tillgänglighetsanpassad den är. Och den sista frågan tror jag faktiskt också är väldigt avgörande i det här sammanhanget och som jag är orolig för inför framtiden, det är faktiskt prisfrågan. Personer med funktionsnedsättningar är i mindre utsträckning än andra, skulle jag säga, miljonärer eller av stor
plånbok. I alla fall skulle jag vilja påstå att där finns en utmaning som gäller både funktionsnedsatta men även andra i att kunna välja kollektivtrafiken. Och här tror jag att vi samfälligt från alla partier behöver kräva att staten går in och gör mer insatser, för att annars kommer vi att inte kunna lösa ut frågan om att bygga ut kollektivtrafiken för klimatet men samtidigt hålla nere priset så att folk kan och vill åka. Och det tror jag gäller funktionsnedsatta så väl som övriga resenärer. Varsågod Roland. Tack för, ja, det tror det frös där. Tack för ordet och tack för inbjudan. Det är lite tufft att komma in så här i slutet, för jag tror att många, de flesta kloka saker har sagts redan. Men det som många varit inne på är ju det stora hela greppet över kollektivtrafiken. Och framförallt de nya utbyggnaderna måste man då i första hand ta hänsyn till organisationerna så att de kommer in i mycket större utsträckning och i tidigare skede för att kunna rätta till felaktigheter. Som till exempel obehöriga som håller sig i den här miljön ska inte finnas där. Säkrare och tryggare ska det vara också i kollektivtrafiken. Jag är själv en ganska nykär kollektivtrafikresenär. Men nu är det så dyrt att köra bil. Så då måste man ju ta tåget och tunnelbana. Och jag märker just det här som Thomas var inne på och även Mikael, att det är mycket folk och det är rörigt och det är svårt att orientera sig. Går man åt fel håll på en perrong så hamnar man någonstans mitt i stan så man inte vet var man är. Nu är jag stockholmare så jag vet det. Men jag kan föreställa mig att har man ett funktionshinder så är det inte så enkelt. Det måste också finnas personal på plats. Det här att ta bort tågvärdena, det är ju eländigt. Så att det behövs folk som gör saker i kollektivtrafiken. Och framförallt att man tänker till när man bygger nytt. Som exempel, jag var in på rulltrappor och hissar. Det måste finnas en redundans för det här. Nu talar man ju om att man ska bygga stationer med bara hissar. Hur ska det fungera? Rulltrappan här i Älvsjö där jag bor, den står still minst en gång i månaden. Ungefär en vecka i taget. Det har den gjort sedan den installerades. Varför byter man inte ut den rulltrappan? Så det här är ju akuta nedslag som man måste göra. Prissättningen tror jag också är en viktig sak för att få folk att lockas till kollektivtrafiken. Jag stannar där. Tack för det, Roland. Tack så mycket. Det är intressant att höra. Det är ju många frågor som ni är helt överens om. Det jag tänker sammanfatta det är att det som är bra för mig, det är bra för dig. Det som är bra för en rullstolsburen är också bra för småbarnsföräldern med barnvagn till exempel. Och gör man rätt från början så blir det billigare, det vet vi. Det finns ju flera tillfällen när man inte har gjort rätt från början. Jag tänkte bara helt kort nämna en fråga som ni inte behöver kommentera. Men fundera över det faktum att man nu byter ut helt rätt de stora båtarna i kollektivtrafiken till sjöss mot mindre båtar. Det är väldigt vettigt därför att på måndag morgon så är det 5 resenärer. På fredag eftermiddag så är det 105 resenärer. Och det är klart att det ska vara mindre båtar då på måndag morgon. Men man måste ju fundera över att de som då åker in på måndag morgon är personer som arbetar. Är man då rullstolsburen och ska till jobbet så måste man kunna komma ombord på de här små båtarna. Och det kan man för närvarande inte på alla. Det var ett litet inlägg för reflektion. Nu har vi en fråga som är en minutsfråga. Och då så vill jag påminna om, ni har flera av er har också varit inne på det, men jag tänker att några åhörare kanske inte känner till att vi har lanserat en FKB-handbok, funktionsrättskonsekvensbeskrivning, med en förenklad allmän beskrivning av hur man kan göra rätt från början. Våra organisationer kommer att lägga till specifika krav, det här är allmänt hållet. Vi tänker att alla tjänsteutlåtanden ska innehålla detta, alltså en FKB-analys, konsekvensbeskrivning. Och
Då kommer frågan till er politiker. Jag ska se att jag har en turordning också så småningom. Och det är, hur vill ni tillämpa metoderna i den kring i FKB-handboken kring frågor som rör kollektivtrafiken? Och vi har gjort precis som tidigare att vi har lottat ordningen, och då är första person ut, Mikaela Haga. Varsågod. Tack så mycket. Men jag vill ändå backa tillbaka lite kopplat till de här riktlinjerna som ändå diskuterades i första punkten. Kollektivtrafiken, trafikförvaltningen har tagit fram riktlinjer för tillgänglighet, och jag tror att det är klokt att i första hand arbeta efter dem. Sen så kan de säkert justeras och anpassas för att möta upp för det som FKB-handboken ändå belyser. Och de här riktlinjerna, de beskriver ju hur vi kan skapa en tillgänglig kollektiv för alla åldrar eller funktionsnedsättning, och både för att kunna planera sin resa, köpa, använda biljetten, vistas, orientera sig i kollektivtrafikmiljön, men också då ta del av information och service som erbjuds. Det omfattas av den här riktlinjerna. Och du nämnde också de här fartygen, mindre fartyg. Vi har ju tagit fram en sjötrafikutredning nu och kommer också titta på fartygsfrågan. Och mindre fartyg betyder ju inte att de är så små så att det inte ska gå att rulla in en rullstol. Utan det kan handla om att de här 150 möjlighet att ha 150 passagerare istället för 500. Och med nya moderna fartyg så går det att tillgänglighetsanpassa. Det är svårare i de fartyg som är äldre och som behöver byggas om. Så att med nya moderna fartyg så kommer det också att vara möjlighet till bättre tillgänglighet. Ja, tack för det, Mikaela. Vi får återkomma i frågan. Det är mycket som vi behöver prata om. Det är alldeles uppenbart för oss alla nu. Och med det så vill jag lämna till Thomas Eriksson, Miljöpartiet. Tack så mycket. Jag har tagit del av den här handboken med stort intresse. Men jag vill säga att jag är lite inne på samma spår som Mikaela. Det vill säga att den här handboken behöver ju komma ner i våran organisation. Och det gör den ju via riktlinjerna. Och det är ju i det här sammanhanget ett väldigt långsiktigt arbete där man, precis som ni beskriver, ambitionsnivån ska göra rätt från början. Och göra rätt från början handlar ju här om att göra rätt från början när man gör helt nytt. Och det handlar om att göra rätt från början när man bygger om det som redan är det befintliga. Och det kan man ju tycka låter vagt, men tittar man på när det ger genomslag i praktiken så blir det väldigt konkret. Jag vill nog framförallt här lyfta fram till exempel de nya vagnarna på Roslagsbanan som ett väldigt tydligt exempel på hur man tar in tillgänglighetsaspekten redan i när man beställer och kravställer, och hur det sen får effekt i hur kollektivtrafiken utformas och vad som blir liksom resultatet i slutet. Och gör vi det här systematiskt, håller vi i det här arbetet och gör det under lång tid, då spelar det roll. Jag vill framförallt jämföra med kanske kollektivtrafiken i Paris, där min upplevelse är att man knappt kommer fram med en barnvagn, och det är en enorm skillnad mot tillgänglighetsnivån på den kollektivtrafiken vi har i Stockholm. Tack så mycket, och jag vill påminna om att skälet till att vi säger funktionsnedsättning idag, det är att det inte är jag som har ett funktionshinder, utan det är samhället som utgör hindret för mig som funktionsnedsatt. Och med det så lämnar jag över till Tobias Davidsson. Varsågod. Ja, jag har läst igenom den här handboken och jag kan känna, jag är inte så jätteorolig över att regionen kommer jobba med de här frågorna på ett kompetent sätt. Och lite som flera nämnt här, det här med riktlinjer och policydokument och sådär. Men jag tror att det är viktigt också att vi har det här perspektivet när vi sitter som politiker. Det vill säga att när vi sitter och jobbar med budget, vi sitter och tar fram riktlinjer som vi vill, liksom, det här vill vi genomföra under den här mandatperioden och ta fram alla de här dokumenten. Det är redan här som jag tror den stora skillnaden gör om vi har det här tankesättet med oss. Det vill säga att innan vi liksom får en motfråga kanske från en förvaltning eller från en tjänsteman om såna här saker, så har vi redan tagit med det i vårt steg innan. Så att jag tror här kommer då den här handboken göra mer nytta för oss, tror jag.
Ja, precis. Det är tanken det. Det är därför som vi fortsätter att informera er om detta. Så att man har med det i tänket. Och har man börjat tänka i de här banorna så kommer man också upptäcka det som Roland belyste. Nämligen när man själv då befinner sig på tunnelbanan så upptäcker man hur det är. Eller på tåget eller på båten. Det var väldigt besvärligt att komma in på toaletten på Vaxholmsbåten därför att tvättmaskinen stod i vägen. Till exempel. Ja. Nu kommer vi till Moderaternas svar och det har vi då fått undantagsvis, vill jag betona igen, i skriftlig form och jag läser upp det. Trafikförvaltningen har omfattande riktlinjer för tillgänglighetsanpassning i kollektivtrafiken, precis som ni har belyst flera av er också. Den uppdelning vi gör i FKB-handboken på sidan 9 om fyra sorters tillgänglighet. Fysisk, kognitiv, kommunikativ och digital är klokt. Samtliga fyra behov är också ledsagande i trafikförvaltningens arbete med tillgänglighetsanpassning om en i annan struktur. Och det har ni också varit inne på flera av er. Han svarar så här. Er struktur, det vill säga funktionsrättsstruktur, skulle kunna arbetas in i kommande revideringar av tillgänglighetsarbetet. Och vi tar gärna med oss den i detta. Tackar vi för det. Och då lämnar vi till Roland Johansson. Varsågod. Tack för ordet. Ja, den här frågan har väl jag kanske redan svarat på lite grann tidigare. Men det är just det som det är. Det är ju en handbok. Inte bara för de som har funktionsbesvär av något slag och vad de ställs inför, men det är ju också, beskriver ju en mängd hållbara lösningar som möjliggör tillgänglighet. Det som är bra också i den här är att det är en mängd länkar och till riktlinjer, lagar, regler och så vidare, policydokument, så man kan hålla reda på vad som gäller. Men att även regionen kan i ett tidigt skede, och framförallt att den kan ligga till grund för arbetet i att stärka samverkansrådets roll och organisationerna, så att man har möjlighet att komma med kloka inspel på kommande beslut när man då ska skapa tillgänglighet. Tack, Roland. Då går ordet vidare till Marta Aguirre. Varsågod, Marta. Ja, tack så mycket. Ja, jag har också tagit del av den här handboken med stor glädje faktiskt. Jag tycker att det är en jättebra handbok. Jag tycker att man ska göra, förutom de riktlinjerna som redan finns, så tycker jag att man ska göra en konsekvensanalys för funktionsrättshållet så att säga. Varje nybyggnation och ombyggnation, alltså det långsiktiga arbetet. Och det kommer vi också lägga en motion om lite längre fram. Men när det gäller handboken och hur ni själva, alltså hur de här funktionsrättsorganisationerna själva ser på det, det tycker jag är viktigt att vi tar med oss i våra egna organisationer och för de som jobbar i kollektivtrafiken, att det här ska finnas tillgängligt för dem, att det sprids på ett bra sätt så att de personerna kan, alltså vi och de som jobbar i kollektivtrafiken, får en mer insikt i vad det är att leva med normbrytande funktionalitet. Att veta vad det är, vilka olika grunder det finns och så vidare och så vidare. Tack. Tack, tack så mycket. Perfekt tidshållning där. Fredrik Wallén, 2 minuter max. Varsågod, Fredrik från KD. 2 minuter? Nej, du får 1 minut, förlåt. Ja, nej, men, jag skulle inte ha frågat, jag skulle bara pratat på. Tack så mycket för ordet. Det är ju så att det här är naturligtvis någonting som... Och där tycker jag vi säger med lite olika infallsvinklar samma sak allihop. Vi tar ju med oss det här handboksunderlaget in i arbetet med att utveckla våra riktlinjer, utveckla våra policydokument. För inga sådana dokument ska ju liksom vara ristade i sten, utan de ska ju ständigt vara under utveckling. Samtidigt så är ju inte minst jag mån om att vi ska ju inte bygga upp extra administration, utan vi ska ju göra saker bäst och rätt. Och jag gillar ju den här handboken för funktionsrättskonsekvensbeskrivning, för nu har jag fått ett litet
kompendium och jobba med. Jag har haft egna checklistor för det här förut. För det är ju så att mycket av det här i någon mån i god samverkan med inte minst er i funktionsrätt sen tidigare. Vi jobbar ju med det här. Men nu finns det så att säga ett verktyg, en verktygslåda att använda sig av. Så jag ser ju bara positivt på hur vi kommer att kunna implementera den här även i våra formaliserade dokument. Och det är naturligtvis i samverkan med er också. Tack så mycket. Roligt att höra. Och last not least, Elinor Rindevall, Socialdemokraterna. Varsågod, en minut. Jajamän, tack så mycket. Ja, men alltså, det jag tycker att jag tar med mig mest från den här handboken och det vi socialdemokrater vill få till, det är ju den här systematiken som handboken belyser på ett bra sätt och som jag tycker är enormt viktigt. Jag tänker att idag så har vi ju i besluten som vi fattar i regionen så görs det ju en konsekvensanalys av miljö, ekonomi och sociala konsekvenser. Och jag tänker att den här frågan kanske skulle behöva lyftas ut och läggas tillsammans med de här andra punkterna så att det blir en tydlig belysning och genomgång från förvaltningssidan. Att det liksom faktiskt görs i varje enskilt ärende. Sen tänker jag också att man behöver se att liksom samhället rör sig framåt hela tiden. Och det är en process. Och Moderaterna är inne mycket på att prata om vad som har gjorts tidigare. Och allt det är såklart bra. Men jag tror också att vi behöver bredda vår syn på vad som är hindrande. Och liksom hela tiden ta steg framåt för att utveckla vidare. Så mycket. Nu är minuten slut. Tack så mycket. Inspirerande svar utan vidare. Då lämnar jag över till Lennart. Ja, vi har träffat Linda och hon ska åka pendeltåg till Ösmo. Hon är ju då rullstolsburen och hon känner sig naturligtvis lite otrygg och redan resa ensam. Men sen vill hon naturligtvis åka spontant och självständigt. Ösmo är ju som bekant en obemannad station och Linda, hon behöver en rampservice. Och då är ju frågan, hur ska Linda klara den här rampservicen utan tågvärdar ombord på pendeltåget? Och för den här frågan så har vi gjort så här att vi har tagit fram en liten hatt. Och i den hatten ligger era namn och vi ska nu lotta vem av er som får svara på den frågan. Det vill säga det blir bara en. Och då fick jag ett namn och här står det Thomas Eriksson från Miljöpartiet. Varsågod. Tack så mycket. Jag undrar om jag ska be er redovisa de andra namnen som står i den där hatten också. Men det är stundsamma. Jag svarar jättegärna på frågan. Absolut inga problem. Men jag kommer att svara så här. Att det är faktiskt inte jag som ska berätta för den här resenären hur det här saken ska lösas. Därför att det är jag de facto fel person och inte kompetent nog att svara på. Däremot så är jag fullt kompetent och helt passionerat övertygad om att MTR, som i det här fallet är den ansvariga operatören som vi har kontrakt med, att det är deras skyldighet att se till att det finns ett klart och tydligt svar på den här frågan som inte försämrar den tillgänglighet som idag finns. Därför att det är för det första det som är reglerat i de avtal som finns och det är på det sättet som vi vill att vår kollektivtrafik ska utvecklas. Vi i trafiknämnden har fattat beslut om att installera kameror som möjliggör för konduktören att öppna och stänga dörrarna. Vill MTR ta bort tågvärdarna och flytta ut dem för att utöka servicen i kollektivtrafiken, fine. Men de måste kunna svara på den frågan som du precis ställer. Och jag ska vara tydlig med att hittills har jag inte sett något bra svar på den frågan. Men det är inte jag som ska komma på det svaret. Det är faktiskt MTR. Tack för det, Thomas. Då kommer vi till några snabbfrågor och då måste alla vara alerta här. Och då tänker vi så här. Om ni svarar ja på frågan, då räcker ni upp händerna. Om det är ett nej, då sitter ni kvar på era händer. Är alla med? Fint. Första frågan. Förlåt, är det digitalt eller bara så här i bild? Nej, ni bara vinkar med händerna. Så, jag tror att det är enklast så för alla. Och jag kommer då att kommentera för de som bara lyssnar i sammanhanget.
Första frågan, inte helt oväntad. Vill ni ha kvar tågvärdarna? Då finner vi att S, SD och V svarar ja på den frågan. Då är nästa fråga, är ni med? Vill ni ha förarlösa tåg? Då svarar S, de är lite tveksamma än så länge. De vill göra en utvärdering först. SD Roland svarar ja. Fredrik Wallén svarar ja. Och sen var det Tobias. Thomas Eriksson. Ja, och Tobias. Och Tobias svarar ja. Kan man säga en sak här? Mikaela. Ja, väldigt kort. Varsågod. Man kan inte säga ja på den här frågan generellt. För det beror ju... Alltså det, man måste ha system för det här. Det har vi inte ännu. Nej, precis. Och om Fredrik gör en utandning för det också så är det ju så att till exempel vi är ju principiellt för den här tekniken, men den måste ju vara applicerbar. Men ja till förarlösa tåg när det är applicerbart naturligtvis. Och det blir ju så på ja eller nej frågor. Absolut. Man var lite tydlig på det. Man får en liten känsla ändå för ungefär hur ni tänker. Sen kan man ju verkligen i dessa tider fundera över vad det innebär med digitaliserade lösningar hit och dit och hur sårbart det kan bli. Förelösa bilar var man ju väldigt tänd på ett tag, men snö och is gör ju att även en vanlig bil inte fungerar. Så nu lämnar vi det och då lämnar jag över. Nu ska ni få en fråga som gäller efter september när valet har varit. Och om det är så att ni vinner valet, vad vill ni då göra för förbättringar för den särskilda kollektivtrafiken? Marta, vad vill du göra då om du vinner valet? Ja, och här brukar vi ju ha särskilda uttalanden varje gång. Vi vill ha en särskild kollektivtrafik i egen regi förstås. Alltså att regionen tar hand om det. Och i den ingår då inga tak på hur många resor man får åka på. Det finns inte heller någon begränsning hur långt du ska åka. Jag tror att det är de viktigaste sakerna. Alltså att regionen själv tar ansvar för resan från det att man beställer tills resenären kommer fram till slutdestinationen så att säga, och att det finns välutbildade förare men färdiglön som vet hur man ska ta hand om de resenärerna och som kan ge den servicen och assistans man behöver och har schyssta villkor förstås så att man vill stanna kvar i yrket. Tack. Tack för det, Marta. Jag vill påpeka också att den här frågan har ni bara en minut på er också. Ja, Thomas Eriksson, varsågod. Tack. Här kommer jag att leverera ett jättetråkigt svar faktiskt. För att jag egentligen kan sitta här och prata om mina visioner för hur den särskilda kollektivtrafiken ska förbättras länge och väl, mycket mer än en minut. Men jag tror att den viktigaste frågan som alla politiker där ute kommer få koncentrera sig på nästa mandatperiod, det är att se till att vi överhuvudtaget har en särskild kollektivtrafik. Det vill säga att vi har en färdtjänst som det finns taxichaufförer som vill köra. De ekonomiska villkoren just nu för taxiverksamheten och inte minst kopplat till att köra färdtjänsten är otroligt svåra. Bränslepriser har nämnts som en del, men det finns flera andra utmaningar, framförallt i efterdyningarna av pandemin. Jag tror att vi måste tänka nytt och vi måste tänka okonventionellt. Men jag tror att det problem vi behöver lösa, det är överhuvudtaget grunden. Att det finns en särskild kollektivtrafik som fungerar och någorlunda kommer i tid och är någorlunda pålitlig. Tack för det. Roland Johansson, om du vinner, vad tänker du göra? Ja, tack för ordet. Ja, vi vill ju ändra på hela modellen, lite inne på Thomas spår här. Men vi vill införa ett auktorisationssystem. Det som behövs idag det är trygghet, kvalitet och säkerhet. Det är lite dåligt med det. Och givet så handlar det om pengar. Men jag studerade lite gamla åkeriavräkningar. Och vissa bolag idag, inom citationstecken, de... 50% av deras näring är färdtjänsten. Så att det här, vi kan definitivt ställa högre krav på de som utför färdtjänsten. Språkkunskaper och framförallt som levererar trygghet och säkerhet.
Det är det viktigaste. En auktorisationsmodell sorterar bort dem som inte vill leverera det här. Det är vår modell för att göra någonting. Sen givet att staten måste göra sitt till här och göra någonting. Man kan ta bort de här, vad heter det, tullavgifter och sånt där. Det är bara transfereringar. Så att jag menar, det går att göra saker om man vill. Färdtjänsten behövs. Tack för det, Roland. Tobias Davidsson, vad gör du om du vinner? Ja, till att börja med så skulle jag väl säga att de här gränserna på hur många resor man ska åka måste ju bort eller höjas rejält. Om vi säger att det är kollektivtrafik så är det kollektivtrafik. Mitt SL-kort har inte att det får användas max 500 gånger om året. Är det så att regionen behöver få koll på de här sakerna, då är det på regionen som måste se till att man följer upp fusk. Inte att enskilda personer ska behöva ta ett steg tillbaka. Men om vi tittar generellt då i kollektivtrafiken, eller pratar den särskilda kollektivtrafiken, så är ju då att den största oron är ju, kommer den att komma fram? Kommer den att komma fram till mig? Kommer jag komma fram i tid? Och då är det en fråga egentligen om tillgänglighet vad det gäller för de här bilarna då, att komma fram i stan framförallt. Och här måste regionen ligga på väldigt mycket mer i, gentemot kommunerna. Se till att det finns bussfiler, se till att det finns då kollektivtrafikfält där de här taxin kan köra. Och vi måste se till då att cyklandet ökar så antalet bilar i städerna kan minska så att taxin kommer fram. Tack för det, Tobias. Då ber vi om ett svar från Elinor Rindevall om ni vinner, vad ni ska göra. Jajamän, alltså jag tycker att mycket klokt redan har sagts, men jag tänker att vi måste se den här typen av kriser som en möjlighet att ta rejäla kliv för att göra saker och ting bättre. Och färdtjänsten måste fungera bättre för resenärerna. Vi har en rejäl möjlighet att bygga en mer klimatsmart lösning och en bättre lösning för de enskilda. Om man ska ta sakfrågor så är det absolut de här taken på resor som vi måste göra någonting åt. Vi är också intresserade av ett sånt där auktorisationssystem istället för dagens system för att förenkla för resenärerna som bor långt ifrån innerstan. Och vi vill ha en bättre kontroll och skapa bättre samordning. Och då är vi intresserade av att undersöka möjligheten att ta hem vissa delar i egen regi, till exempel kundtjänst. Men så här, det finns möjligheter i kriser. Låt oss göra det bästa. Tack för det, Elinor. Moderaterna säger följande. Moderaterna i Region Stockholm vill att varje skattekrona som läggs på färdtjänsten ska komma resenärerna till gagn. Med detta ska vi ta starka tag mot fusk, missbruk, överutnyttjande som resulterar i att skattepengar tas från det som har rätt till och är beroende av färdtjänsten. Under 2022 kommer färdtjänstnämnden att se över grundtilldelningen av resor inom färdtjänst och rullstolstaxi. Detta utifrån givna ekonomiska förutsättningar med ambitionen att öka valfriheten för färdtjänstresenärerna. Och slutligen vill vi framhålla vikten av att hålla en ekonomi i balans för att värna skattepengarna som vi får ut det mesta möjliga trafik för varje skattekrona. Genom en ekonomi i balans kan vi säkerställa en bibehållen kvalitet i färdtjänsten och ge en hög resetilldelning. Fredrik Wallén, vad säger du om du vinner valet? Ja, och nu varav hjärtat är fullt, och jag vet att flera som är med på det här mötet vet att just jag kan i en utandning prata om särskilda persontransporter i timmar. Men det är ju så att när jag är med bland de som har vunnit valet så ska vi ha en färdtjänst som fortsätter, går i tid så mycket det bara är möjligt, fortsätter hålla bästa möjliga kvalitet. Samtidigt som det just ska vara ekonomiskt hållbar och inte ska kunna missbrukas. Och i det här ligger många utmaningar. Och ibland blir man ju då när man jobbar med ett specialämne väldigt mycket som jag gör lite kameral så där. För att när jag får in påpekanden, och det får jag varje dag, så handlar det ju väldigt mycket om att hur ska det system vi har nu funka så bra som möjligt. Och med system menar jag då det erbjudande vi har med högkostnadsskydd, trappklättring, resebeställningsmöjligheter dygnet runt och så. Och där finns det utmaningar för framtiden, och jag tror ju även om då behöver jag mer än en minut, och ni vet att det är bara att bjuda in mig om man vill höra, om man vill och orkar höra mig prata länge om det här, att där har vi jättemycket att jobba med. Men
Digitaliseringen och tillgängligheten på kommunikationen och beställningarna, det är något att titta på mer. Precis som bemötande och utbildningsnivå på enskilda chaufförer. Det är tack Fredrik. Mikaela, vad vill du göra ifall ni vinner? Ja, nej, men tidspassningen och körningen är viktiga delar och de behöver vara mer pålitliga. Även om tidspassningen går åt rätt håll, var faktiskt uppe 89% vad jag förstår här, de senaste siffrorna från februari var det. Men tillgången på chaufförer och bilar har nämnts och det är en prioriterad fråga för att lösa just de här delarna. Men om någon form av kundval skulle visa sig vara en modell framåt för att stimulera också det här, så då behöver vi också säkerställa att de områden i länet som har mer landsbygdskaraktär inte drabbas negativt och att det också finns ett trafikhanteringssystem som också kan möta upp för, det här, för kundvals lösning. En av de viktigaste frågorna som intresseorganisationer lyfter, det är ju att som jag nämnde, komma i tid men också bättre information om den beställda bilen och när den kommer. Men om man också tittar på annan statistik så är det ju körsättet och bemötandet. Nu gick min tid kanske ut och såklart så ska vi titta på körsättet också. Tack. Ja, tack. Vi kommer att ha särskilda möten med er förstås efter det här så vi kan utveckla lite mera. Men inför det här seminariet vill jag nu ställa igen en sån här snabbisfråga. Och den lyder så här. Och då är det ja, händer upp. Nej, inga händer upp. Vill ditt parti arbeta för färdtjänst efter behov? Och då ser vi syntolkar här, Roland och Johan. Ja, det är alla faktiskt. Ja, det var roligt att se. Vår uppfattning är ju den, och det har ju flera som har belyst det, att bara för att några fuskar och missbrukar så ska det inte drabba de som behöver. Tack för gott svar. Nu är det så att vi har den här gången en ny variant som avslutning, nämligen så att en del av våra föreningar, många har lämnat in frågor och vi har sammanställt dem och vi kommer att belysa några frågor ifrån våra föreningar. Och då tänker jag så här, att vi ska, jag väljer ut någon slumpmässigt här som får svara på varje fråga. Och Thomas Eriksson fick ju en liten extra minut där med lotten, så Thomas går bort i den här rundan. Du får sitta och njuta av dina kollegors svar. Första frågan, den kommer ifrån Förbundet Sveriges dövblinda i Stockholm och Gotlands län. Och den lyder så här. Trygghet i resandet med färdtjänst. Hur kan information göras tillgänglig för våra grupper så att vi får information om vilket fordon och vem som kör bilen till resenären? Och då drar vi parallellen till om du beställer en Uber-taxi. Det känner alla till. Och då får man alltså veta att det här, hej hej, det här är taxichauffören. Jag heter Mohammed eller Gustav. Och så får man veta registreringsnumret. Så att det är en direkt koppling till varför kan inte färdtjänst göra så. Och då gör vi så att vi börjar med Mikaela från frågan. Nej men tack för frågan. Jag är inte helt insatt i färdtjänstfrågorna, ska jag helt och hållet erkänna. Jag sitter ju i trafiknämnden och färdtjänstnämnden är ju en enskild. Men jag tror verkligen på den här löpande samverkan med intresseorganisationerna som en del i att förbättra kundservice och förbättra alla de här delarna som har med de digitala lösningarna att göra för bokning. Och att det arbetet ska fortskrida och också landa i en lösning som fungerar för alla resenärer. Tack för det. Vi respekterar självklart att ni inte alla är pålästa på alla frågor. Det här är ju för att lyfta dels vad får vi ju inspel ifrån våra organisationer. Men också att ni politiker får ta del av de inspelen. Nästa fråga kommer från Epilepsiföreningen i Storstockholm. Och där kan ni ju förstå att det finns speciell problematik. Jag behöver kanske inte belysa det särskilt. Frågan lyder följande. Hur kan chaufförer som kör färdtjänst utbildas i ett bättre bemötande och service gentemot resenärerna? Ni förstår problematiken. Alltså ni har varit inne på det flera gånger kring det här med bemötande.
Och är man epileptiker och behöver färdtjänst efter att man just har haft ett anfall, så kan det lätt uppfattas som att man har varit på en krogrunda. Det är ett exempel. Det är därför den här frågan också kommer upp. Och då lämnar jag till Fredrik. Jag tar i omvänd ordning här. Ja, nej, men det var... Tack för frågan. Och som sagt, jag sitter och hoppar på alla de här frågorna. Men samtidigt ska jag hinna med att säga att ni har ett jättebra upplägg på den här debatten. Det är mycket vi ska hinna med på en timme. Och råkar man vara jättespecialiserad på någonting, så det blir fler tillfällen för det. Utbildning av chaufförer är jätteviktiga. Vi har krav nu på att man ska genomgå en bemötandeutbildning förr eller senare. Men det finns en utmaning i det här, är att taxiföraryrket, som bygger på erfarenhet, bygger på känsla för ett serviceyrke, är ett genomgångsyrke. Och det innebär att vi har chaufförer som är alltifrån oerhört väl utbildade, oerhört väl så att säga riggade för att kunna bemöta alla olika behov, och en del som är alldeles nya i yrket och inte stannar så länge. Det där är en jätteutmaning, och jag vet ju att taxibranschen är minst lika engagerad i att göra något åt det här som vi är från Region Stockholm, och vi får fortsätta jobba på det sättet. Tack! Kärnfullt och kort, Fredrik, var nästan världsrekord. Då tar vi nästa fråga, och då är det så att inom vår organisation Funktionsrätt Stockholms län så har vi ett antal nätverk. Vi har till exempel ett nätverk för barn och unga, vi har ett nätverk för det som vi kallar för rörelsehindergruppen, RH-gruppen. Och i den gruppen så ingår då till exempel Neuroföreningen, RBU, alltså rörelsehindrade barn och ungdomar, RTPS, som är en undergrupp till DHR, och sen har vi reumatikerdistriktet. Och deras fråga lyder så här: vidare resor med färdtjänst. Nu tvingas resenärer att beställa ny taxi vid till exempel lämning av barn på dagis. Är ni med? Man tar en till dagis. Sen kan den inte vänta medan jag går in med, eller åker in med barnet på dagis, och då måste man beställa en ny. Kommer ni att ändra på de reglerna om ni vinner valet så att taxin väntar? Och då tar vi Elinor. Jag tar er i omvänd ordning här nu. Så Elinor, varsågod. Förstår ni frågan? Jag förstår frågan. Och jag kanske också ska parentesa med att jag är fritidspolitiker och sitter i trafiknämnden. Så att jag är inte heller, jag sitter inte med de här frågorna varje dag. Det är en jätte... Jag ser det som en fråga som absolut måste lösas, kan jag bara svara rakt från hjärtat. För det där låter ju helt omöjligt att få sin vardag att gå ihop. Perfekt, Elinor, att du svarar på det sättet. Därför att poängen med det här mötet är ju att ni sen ska gå till er politiska grupp. Mm. Så att jag tycker att det är extra roligt att det är en fritidspolitiker som är med idag. Yes. Därför att ni går till era respektive partigrupper och lyfter de här frågorna. Föreställ, och då kan man ju ta det här exemplet. Föreställ dig att du åker lämna barn på dagis, förlåt, förskola, du lämnar barnet på förskola eller skola, och sen ska du vidare till din arbetsplats. Då måste du stå i värsta fall igen och vänta innan färdtjänst kommer, istället för att samma färdtjänst väntar, du lämnar barnet eller barnen och sen åker du vidare. Så att det är en kristallklar fråga som är lätt att förstå, eller hur? Mm. Ja, det är bra. Men jag bara får en mening till. Yes. Så tänker jag säga så här också, att jag tycker att det är väldigt viktigt att lyssna på proffsen. Och det är ju både våra tjänstemän, men också forskare, personal, organisationer och alla övriga. Det måste finnas en dialog och samverkan. För vi ska fatta beslut, men vi ska fatta beslut byggda på kunskap. Och det är väldigt viktigt. Precis så. Evidensbaserade beslut, det gillar vi. Och det är också därför som vi arbetar så hårt för att man ska verkligen göra konsekvensanalyser när man fattar beslut inom regionen, oavsett område där man fattar beslut. Jag ska avsluta med en sista fråga som jag tänkte möjligen att, ja, kanske Tobias ska svara på den. Det är Huvudverksföreningen i Stockholm som ställer den här frågan. Kommer den slopade samplaneringen av färdtjänst att bli permanent? Och då föreslår jag ett ja eller... Nej, men vi kan ta alla, hörni. Jag upprepar alltså frågan och så får ni alla svara med ja eller nej. Ja, händer upp. Nej, inga händer upp. Frågan lyder: kommer den slopade samplaneringen av färdtjänsten att bli permanent? Det kanske ni inte kan svara på. Men vi hinner inte.
Ja, han får den här frågan man behöver liksom transporteffektivitet och samordning av transporter är ju också en klok del, men det ska ju fungera i precis idag. Konsertens ordförande får en utandning också. På kort sikt för det här året kommer vi återkomma i frågan från färdtjänstnämnden. På lång sikt finns det många delar kring det här med samplanering. Och som ni vet, till exempel jag kan prata nästan alldeles för länge av det. Men är man intresserad av frågan så man ju ut med det. Yes. Tack så mycket. Ni ska få ett medskick också. Vi ställer inte en fråga kring det, men ni ska få ett medskick. Och det är astma allergiregionen Stockholm-Gotland har belyst frågan om vad gör, frågan lyder så här, den får ni ta med er. Vad gör ni för att kollektivtrafiken och färdtjänsten ska bli tillgänglig för allergiker, till exempel känsliga mot pälsdjur och dofter, för det kan ju vara ett problem. Och även taxichaufförer som röker i bilen till exempel. Så det får ni med er, och med de orden så vill jag tacka så mycket för ert deltagande. Vi tycker att det här är en ganska trevlig form. Vi upplever att det även för er del är ganska fiffigt, för ni kan sitta och ha lite frukostkaffe samtidigt som vi har det. Så tack så mycket för den här gången och välkomna i fortsättningen. Vi kommer att hålla kontakten med er, var så säkra. Vi återkommer. Tack för idag. Tack för idag. Tack så mycket. Hej då. Missa inte våra kommande politikerutfrågningar. Alla är välkomna. Anmäl dig på vår hemsida.